Vi har ju Rickard Hansson då från Tibro som jag nämnde som ska gå ut som start nummer ett. Vi har Marcus Adelsson från Tibro även han. Han är för närvarande etta då i JSM 1. Ja, det är så fint ut tycker jag. Går det för Martin där? Ja, det går bra också. Han har ju gjort lite vurper och sådär, men han är väl rätt ny. Ja, nu kör han utan vurper. Än så länge. Ja, gott. Alltså, satt det där med?